Prova att ta tillbaks lite grann nu. Att den blir lite långsammare. Och så fortsätter du att ha han lite ställd i högersidan. Och så får du kvicka på han lite grann. Så kan du väl ta den andra galoppen. Jag vill prova för i fyrkanten. Det ser den ganska bra ut tycker jag. Och så kan det väl bryta av till trav sen. Och lite långsammare. Men fortsätt att trav och så bara försöker du rida långsamt trav. Så.